Det måste vara en skräckens dag 1893 när innerstaden Kristinehamn brann. Det var en brand som sträckte sig från Södra torget till Österlånggatan, till Södertull och Västerlånggatan. Ja, det har ju hänt andra bränder också. Industribränder. Exempelvis Furuplywood. Furuplywood som låg alldeles i närheten av Brovallen. Det brann 1934. Byggdes upp igen. Och så brann ner en andra gång 1947. Kulturbyggnader också förstörts. Assemblégården som låg på Nya Kyrkogatan bortom Stadshotellet. Den brann 1955. Hur blev man varnad för i världen om bränder? Det fanns tornväktare som satt i rådhusets torn eller i kyrkotornet. Det fanns en herre som hette Per Gustav Nilsson som i 35 år var i stadens tjänst. Han hade en årslön på 715 kronor. Den här lurblåsningen upphörde 1906 och själva luren den finns förvarad på kommunen. Det var då förbjudet att elda nattetid mellan klockan 21 och 05.00 enligt en stadga från 1827. Och naturligtvis också bestämmelse för hur skorstenar skulle se ut, skydd mot väggar och hur långt det skulle vara ovanför taket. Man skaffade en handkraftspruta på 1800-talet och det fanns också en damm från 1810 vid Vågbron där man kunde få upp vatten i samband med bränder. Ett spruthus skapades mellan Rådhuset och Kungsbron och det låg det mellan 1874 till 1912. En ingenjör Asplund här i stan uppfann ett ånguppfordringsverk med pumphus 1881, det vill säga där pumphuset är på Södra torget nu. Den här branden 1893, den blev egentligen starten till man skaffade sig en yrkesbrandkår eller en stor brandkår. Och då byggde man brandstation som kom att ligga mellan Lötbron och Repslagargatan på Västerlånggatan. Där finns ju bara gatan kvar i dagens läge. Och den invigdes 1905, det vill säga nästa år, 2005, så firar brandkåren 100-årsjubileum. Det man hade först att dra brandredskap med, det var en häst. 1906 fick man den första hästen för utryckning. Och en bild som jag har från 1915 eller möjligtvis 1920, det visar brandchefen tillsammans med kusken på en utryckning. Ja, fordonen kom ju efterhand som bilarna utvecklades i landet. Man hade ångsprutor som står vid brandstationen. Det står en ambulans och det står bilar och det var 1932 kan man säga, den årsmodellen. Ja, första bilen överhuvudtaget, den kom 1930 till brandkåren. Och 1932 också, då kan vi se utryckning med den här, de här två brandbilarna som man hade då. Nyare bilar kom naturligtvis efterhand, precis som alla andra fordon. Och 1955, då fick man nya bilar med mekanisk brandstege. Det hade man 1949-55. Ja, häst sa vi. Hästen drog också ambulansen. En hästambulans. Den blev så småningom epidemivagn. Man ville alltså inte köra vanligt sjuka tillsammans i den vagn som man har kört epidemisjuka. Den vagnen finns nu bevarad uppe på hembygdsgården. Men även de handikappade skulle ha hjälp. Och från 60-talet, 1960-talet, då fick man en handikappbuss. Där vi ser brandchefen Lennart Sterner och Egon Thyberg demonstrera den. Man övar sig naturligtvis mycket på brandkåren.
Man övade också med vanliga människor som fick komma dit och hoppa i brandsegel. Vilket ju var spännande för många och en skräck för en del förstås. Brandkåren hade ett stort antal människor. Ett 30-tal då från tidigare datum. Men långt, långt innan så var det folk som var anslutna till brandkåren och fick ställa upp när det behövdes. En annan bild som jag har, det är yrkesbrandkåren från 1955. Och det är säkerligen många som ni känner igen från den tiden. Och jag kan direkt se Gustav Max, brandchefen, och Arvid Andersson där, exempelvis. Men det var ingalunda den enda brandkår. Det fanns ju brandsprutor på ett visst annat ställe, nämligen på Albin. Och de hade en egen industribrandkår. Och naturligtvis hade de brandsprutor mer än vad de behövde själva om det skulle brinna. För det sociala livet, dels på brandkåren men även i stan, så hade brandkåren en egen musikkår med olika instrument som uppträdde till nöje och glädje både för andra och sig själva. Ja, då sen brandcheferna. Den första brandchefen från 1966 till 1927, det var Elof Holmberg. Ja, han hade varit i tjänst, brandtjänst där innan, och sammanlagt så kom han att tjänstgöra i 46 år. Ett enormt lång tid för en brandman. Sen var det två år då en herre som heter G.M. Nilsson, en tapetserarmästare igen, vikarierade lite grann här. Innan den som många säkert känner igen, en profil som visar här i stan, Nils Sjölander, som var i 19 år brandchef mellan 1929 och 1948. Sen kom då Bertil Håkansson mellan 1949 och 1964. Han efterträdde sen av Lennart Stäner 1964 och han var till 1981. Och han var alltså den som fick flytta brandmännen, hela brandkåren, från den gamla stationen till den nya stationen. Kristinehamns nya brandstation stod klar 1973 och då kunde Lennart Stäner flytta in i ett nytt och modern brandstation tillsammans med sin personal. Ja, nu ska jag möta tre stycken veteraner som har varit med på den gamla brandstationen och även jobbat på den nya här. Hur var det att jobba på den gamla stationen? Alla tider. Det var det? Ja. Och du heter alltså? Va? Och du heter alltså? Torsten Berg. Och du är den äldste i det här gänget? Ja. Och sen har vi... Rolf Berved. Och du har varit med hur länge? Sen 45 kom jag hit. Och du var med från? 47. Och sen har vi starke Arvid Andersson. Ja. Jo, jag började 47 och då var jag alldeles nybörjare på inom brandväsendet. Så det var väldigt intressant tyckte jag. Mycket spännande var det. Och det var fin kamratanda. Det var bra. Håller ni med om det att det var fin kamratanda? Jajamän. Du står som brandförman. Är det någon skillnad på det och vanliga brandmän? Nej, det är väl bara det att förmannen leder eldsläckningen. Utryckning. Ni har alla tre passerat 80 år med marginal. Måste man hålla sig i trim för att bli brandman? Ja, då hade vi övning så gott som varje dag på den tiden. Gymnastik eller vad var det för någonting? Ja. Gymnastik, ja, det var väl en fysisk träning som vi hade. Det ingick ju i programmet, övningen på station. Så att vi hade fysisk träning varje morgon. På vintern så hade vi i badhuset. Och på sommaren då hade vi på Björkvallen, då gällde det fotboll. Hur måste man vara världsmästare i tyngdlyftning för att bli brandman? Ja, på brandstation var det dåligt med träningsmöjligheter när jag började. Vi jobbade
två dygn var fri det tredje. Och det var dåliga möjligheter där. Det var bara på en gammal snickarbo vi var. Så det var dåliga möjligheter. Men fysisk träning, det kör man ändå. Vi var ju på Björkvallen när det passade. Och vi var lite här och där. Till och med i gymnastiksalen. Ibland och körde allt möjligt. Bara för kondition och styrka skull. Vad tyckte ni om att flytta in i den nya stationen? Var det stor skillnad? Rolf. Ja, det var en väldigt stor skillnad. Det hade man gått och väntat på länge. För när jag kom hit 45 till den gamla station, då blir man lite förtvivlad hur det såg ut. Och trångt och bedrövligt. Då ska vi göra så att nu går jag in och tittar hur med brandchefen hur det ser ut i dagens läge. Ja. Tack! Ja, innan vi går in och tittar här så vill jag prata med dig, Per Modin, ställföreträdande räddningschef. Vem är chef egentligen? Ja, chefen i det här förbundet som vi har nu, det är Peter Backman. Han har sitt kontor i Karlskoga. Vi är alltså ett förbund för sex kommuner gemensamt nu, där Kristinehamn är en kommun. Så att vi har en samling chefer, det är Peter och jag och en administration. Sen har vi då åtta olika stationer. Ja, vi vanliga människor i kommunen här, vi är vanliga och säga brandkåren, men det heter något helt annat. Ja, det är ju så att vi har brandkåren kommer egentligen från det ursprungliga uttrycket och där härstammar också en brandlag som finns i det här. Sen kom räddningstjänstlagen 1986 och då talar man om räddningstjänster. Så det heter ju Bergslagens räddningstjänst idag, men själva begreppet brandkår, det är vad vi talar om. När killarna kommer, det är det brandkåren som kommer. Det är kåren utav brandmän. Hur många brandmän har ni här i Kristinehamn? Vi har för närvarande då en styrka på 1+4. Det betyder att man är en styrkeledare och 4 brandmän som är i skift varje dag. Det innebär att vi har 27 stycken brandmän totalt i skift. Och sen finns det något som vi idag driver som är insatsledare. Det är alltså då en chefs- och ledningsfunktion som fungerar för två kommuner samtidigt. Både Karlskoga och Kristinehamns kommun. Hur många eller hur lång tid har de jour om de har det? Vi jobbar idag i 42 timmars veckosystem. Det innebär att man jobbar ett dagpass på 12 timmar eller ett nattpass på 14 timmar. Och då sammanfaller det ledigheter på en eller en och en halv, upp till 2 dagar emellan ibland. Kan vi nu gå in och titta på lite annat här inne? Ja, det ska vi kunna se. Om styrkan finns här inne så har ingenting hänt medan vi går dit så finns det klart för att titta på saker. Då gör vi det. Bra. Ja, Per, nu är vi alltså inne här på brandstation. Här har du en bil. Vad är det här för typ av bil? Det här är en livräddningsfordon. Det är alltså en stegbilhävare, en kombination som gör 30 meter upp. Klarar vi den och det klarar vi alla kommunens höga byggnader med. Kan vi titta längre fram här? Ja, vi har ju fler bilar. Det här är ju den som bemannas av en man idag. Sen har vi då släckräddningsbilen som kommer här närmast. Och den har ju då utrustning för att klara både brand, trafikolyckor och annat. Och här åker ju huvuddelen av manskapet i och det här rökdykarna gör sig beredda och sitter färdiga i baksätet. Jag går vidare och tittar. Det vi passerar nu närmast är ju en reservbil kan man säga. Det är det ifall vi får en andra utryckning och där vi kan skapa folk till. Och det är så att de delar upp sig på båda de här bilarna när vi åker på trafikolyckor. Det här nya vajerräckorna har ju gjort att vi inte vet att vi är på rätt sida av vajern ibland. När olyckan rapporteras in. Så du kör från två håll på stora vägen. Men jag ser en bil till här. Kom igen. Vi är direkt på tankbilen här, ja. Jaha, tanken är... Det är en tank på 10 000 liter och det är ju meningen att när vi åker utanför stan, när vi inte har brandpostnätet, så ska vi använda den här för att då få vatten med oss för en förstahandsinsats. Den är också anpassad med skum för att då släcka stora bränder, vätskebränder utav bensin och annat. Ja, just det. Släcka brandfarliga saker, va? Ja, det är det. Åker alla de här 4 bilarna ut samtidigt? Nej, vi har ju som sagt bara 5 man och idag har vi då en praktikant hos oss som gör Räddningsverkets utbildning också, så vi är 6 för närvarande här. Men den grundstyrkan är 5 man och det innebär att vi tar då första släckräddningsbilen och sen väljer vi livräddningsfordonet om det är byggnad, tankbilen om vi ska ut på landet där inte brandpostnätet ligger. Får vi titta längre bort här? Ja, vi har något mer. Jaha du, nu kommer vi in. Här finns det en båt till och med. Är ni inblandad i sjöräddning också? Ja, det är den. Vi är ju en del av all sjöräddning som finns, den verksamhet som sköts. Vi har ju sällskapet för sjöräddning som finns här ute med Drottning Victoria. Men det här är en rejäl båt. Den har vi haft nu i 5-6 år.
Den är ju döpt efter en av våra stora styrkemän, Stark Arvid, som du har träffat idag också. Så den här båten är beredd att göra sådana insatser till sjöss för att släcka bränder framför allt och även delta i sjöräddning. Personbilen som står här, Kristinehamn nummer 218 står det, och så står det insatsledare. Ja, det är det nya systemet vi börjar jobba med nu. Det finns alltså i det här förbundet, vi har många kommuner. Så har vi en insatsledare som åker ut, som jag nämnde förut, och täcker ledningen i Kristinehamn, Karlskoga, Storfors, Degerfors svarar de här för. Och sen har vi då den egna styrkan med styrkeledare. Så den här jobbar mer än över en kommun och de andra jobbar huvudsakligen inom kommunen. Sen tittar jag på andra sidan här du. Där står det någonting som verkar militärt, va? Ja, det är fel färg. Den är ju en militär bandvagn. Den har vi ju idag lånat av Räddningsverket. Bandvagnarna har ju försvunnit ur Försvarsmakten på det sättet. Och Räddningsverket har köpt upp de som vi disponerade sedan tidigare. Så det är ett lån som vi sköter. Men den använder vi ju vid väglösa terrängtransporter, skogsbränder och vintertid när vi ska hämta folk som inte finns väg. Skogsbränder sa du. Gräsbränder också, där bekämpar ni. Ja, och det är ju klart säsongsbetonat. Det här året som har varit i år har givit oss rätt så få. Man kan ibland komma upp kanske i 30-40-tal gräsbränder och antal större skogsbränder. Men i år har det varit på grund av vädret väldigt lite. Och det gör ju att vi får en något lägre larmstatistik i år. Men det... Jag såg ambulanser. Var det tre stycken där borta när vi sprang? Det finns tre fordon här, ja. Det är ju en verksamhet som har bedrivits inom ramen för Kristinehamns räddningstjänst och Kristinehamns brandkår ända sedan begynnelsen när bilarna började här. Men sedan 2002 så är vi hyresvärdar bara åt Värmlands läns landsting och de har en egen ambulansorganisation som de bemannar här. Men vi delar lokaler tillsammans med dem. Då vill jag gärna prata med någon som är kunnig på ambulansen. Då tycker jag vi ska koppla in Inger Enger där. Hon är duktig på ambulans och ansvarar för dem. Ja, Inger Enger. Ja. Du är ansvarig för ambulansen här, va? Ja, just nu är jag. Hur många är ni som är anställda på det? Vi är 20 stycken. Och vilken utbildning har de då? Det är 18 sjuksköterskor och 2 ambulanssjukvårdare. Manliga, kvinnliga? 15 män och 5 kvinnor. Ja. Kan vi titta på en sån här ambulans, hur den är utrustad? Lite av varje. Här bak har vi olika saker som vi snabbt kommer åt här. Vi har exempelvis en väska för förbandsmaterial om vi behöver det. Här har vi syrgas och allting för andningen. Och här har vi lite vakuumadresser ifall benbrott, cykelolyckor, trafikolyckor som vi stapplar dem i och det ligger helt still. Och så båren förstår jag. Och så båren förstås, ja, som vi har som barn. Får vi titta lite grann inne hur det är ordnat det då? Vad har du här då för någonting? Ja, här framförallt har vi alla våra läkemedel som vi använder och har i verksamheten. Vad är det för typ av läkemedel? Det är smärtstillande och det är lite blandat så. Det är hjärtstillestånd på någon dag? Ja, då har vi medikamenter för det också. Men då har vi framförallt den här apparaten där vi tar EKG. Och så när vi har tagit EKG så skickar vi det till sjukhus. Om vi nu väljer Karlskoga eller Karlstad så skickar vi EKG dit. Där är det en doktor som läser av det. Och bestämmer om vi ska ge trombolysbehandling eller inte. Om det är en sån patient. Sen har vi ju användning av EKG själv också. Vi ser ju patienten hur han mår hela vägen. Har blodtryck som tas regelbundet, puls regelbundet. Så vi har full kontroll på patienten. Om jag nu som en man eller kvinna kan vara också ute på bygda. Får se att det brinner eller en olycka. Ringer 112. Ja, precis. 112 som vi säger. Vad händer då? Då kommer du fram på det internationella larmnumret nu och landar hos SOS Alarm i Karlstad när du ringer inom vår region här. Och de ställer frågor. Vad det är som har hänt? Vilken adress du ringer ifrån? Om det är en brand till exempel, om det nu finns folk inne som är hotade. Och de ber om en exakt beskrivning om situationen så de kan få in adressen precis på kartan och parallellt när de tar emot det så lyssnar de vid sidan utav så att om de ställer många frågor så betyder inte det att det inte händer något utan då kan det redan ha startats en utlarmning och har bestämt att det är brandkåren Kristinehamn som ska rycka ut. Men det gäller för mig som alarmerande
att vara så kortfattat som möjligt, förstår jag. Och så tydlig och beskrivande som möjligt. Ja, det är det. Och de ställer alltid de frågor de vill för att få de svar de behöver. Så om man nu pratar för mycket så är de nog kanske lugna ner det. Vi tar en sak i taget och sen tar de alla frågorna. Och för att motverka kanske falsklarm också. Falsklarm, ja, det förekommer ju att det är onödiga inringningar på 112, men det hoppas vi att det inte ska vara sånt egentligen. Hur lång tid tar det innan de rycker ut? Från det att de tar emot larmet och när de börjar prata, och så som jag berättade förut, tar de ju parallellt och kan starta en larmgivning här. Och när vi har fått larmsignalen här så ska det inte ta mer än 90 sekunder från det att larmet har startat här tills vi åker ut. Och det följer vi upp med tidsskrivare, så att vi ligger oftast då under 90, mellan 70 och 90 sekunder. Jag skulle gärna vilja följa ett larm. Ja, har vi tur så kanske det blir ett larm medan vi är här. Vi får väl gå och se vad som kan hända. Stopp larm. 1 av 5. 2 av 5.